Det borde väl vara så att Vittsjö är det laget som trycker på. Har gjort en bra fjolårssäsong i Allsvenskan och Malbacken hade det ju kämpigt, som vi vet, åkte ner. Så att självförtroende borde det inte vara något fel på hos Vittsjö. Är vi direkt en långboll från tre start upp mot Kemps Esurike som skjuter i mål! Vilken start! Vilken presentation! Tre stolpe, Kem Esurike, 1-0 Malbacken. Det tog 40 sekunder. Ja, det var snabba ryck. Det var lite oväntat tror jag från alla håll. Ja, men otroligt snyggt. Vi hann inte ens börja dricka på vårt kaffe innan vi har en hemmaledning för Malbackens IF Sunne. Kem Esurike, hon har spelat 40 sekunder i Malbacken och gjort målet. Fortsätter hon den takten så blir det en rolig säsong. Första bollkontakten, dessutom en väldigt snyggt avslut. Assisterad på en rak djupled där från Therese Stolpe ända från backlinjen. Tvärs genom hela Vittsjö, 1-0 Malbacken. Surike. Hedlund och Elin Nyman kommer förbi. Elin Nyman lägger iväg den och den rinner i mål! Elin Nymans boll rinner i mål! Shannon Lynn var alldeles för långt ute och Elin Nyman på snabbt manér ser luckan. Ja, klockrent avslut också. Bra uppfattat av Elin Nyman som ser att Shannon Lynn är på halvdistans. Kan väl inte säga att det är jätterättvist men när man ser matchbilden andra halvlek här, men det går ut på att göra mål. Och Malbacken har gjort två. Ja, rättvisan kan man ju förstås. Men det är snabbt uppfattat och det är snabbt sett i situationen att här finns chansen om vi gör det fort. Och med en vänster bredsida från nästan halva plan så har Elin Nyman ökat Malbackens ledning till 2-0. Kommer Mercy med bollen, klinga, sägs, ropa på kanten. Här är jag har jättemånga meter att springa på. Men Mercy väljer vägen mitt i banan och där fanns det istället gott om Malbackens spelare. Men Mercy, Johan Andersson tar tillbaks den, försöker få in den i mitten. Men det blir ett stillastående och så kommer ett skott som går i mål. Och då är det Mercy som direkt reducerar och det där kom snabbt och det var ett distinkt avslut. Absolut, jättesnyggt avslut. Man måste ändå säga återigen det här som Malbacken har gjort några gånger. Jag tror att det är Ebba Renberg där som inte får bort bollen. Det blir för plottrigt, som jag säger. För plottrigt stillastående, vi ser det. Och det. Där man måste kliva in och ta bort bollen mer resolut. Det går inte att drälla med bollen så. Och Mercy svarar med att bara stänka in där, ribba in. 2-1. Ja, det är matchen. Här kommer utsparken. Deke, den går vidare till Nyman. Nyman lägger den långt. Stina Hedlund hinner, behöver inte springa. För matchen är slut. Malbackens IF Sunne har besegrat Vittsjö med 2-1 i åttondelsfinalen mot Svenska Cupen. Och vet ni vad det innebär? Det innebär en kvartsfinal i Svenska Cupen för Malbackens IF Sunne. Och den får vi hoppas kommer i vår, kanske på Strandvallen då. Ja, varför inte? Nej, det var riktigt bra genomförd match av Malbacken, taktiskt sett. Vittsjö försöker så gott det går, måste ju ligga på naturligtvis när de ligger under med en boll. Och då utnyttjar Malbacken det.